Populär arkeologi och Fornvännen är två tidskrifter som båda handlar om arkeologi men som vänder sig till olika målgrupper. Dessa tidskrifter får här vara exempel när vi beskriver olika kriterier som är kännetecknande för de båda tidskriftstyperna vetenskaplig respektive populärvetenskaplig tidskrift. Allmänheten är målgruppen för den populärvetenskapliga tidskriften och syftet med tidskriften är att informera om forskning för en intresserad allmänhet. Syftet med den vetenskapliga tidskriften är att publicera nya forskningsresultat och målgruppen är andra som är utbildade inom området, som till exempel forskare och yrkesverksamma. Den populärvetenskapliga tidskriften har ofta en lockande titel och en rikt illustrerad framsida. Till skillnad mot den vetenskapliga tidskriftens omslag, som ofta bara har text och inte mycket färg. Titeln på tidskrifterna innehåller ofta ord som journal, ACTA, quarterly eller review. Artiklarna i en populärvetenskaplig tidskrift granskas av förlagsredaktörer som oftast är insatta i forskningsvärlden. Det som skriver i tidskriften kan antingen vara tidskriftens egna journalister eller forskaren själv. I den vetenskapliga tidskriften publiceras artiklar av forskare inom ämnesområdet. Tidskriftens redaktörer är vanligen forskare inom ämnet och artiklarna granskas av sakkunniga, så kallade referees, innan publicering, helt enligt den så kallade peer review-processen. Den populärvetenskapliga tidskriften ges ut av ett kommersiellt förlag och brukar komma ut veckovis eller månadsvis. Universitet eller ett vetenskapligt förlag, sammanslutning, ger ut vetenskapliga tidskrifter. Dessa kan ges ut månadsvis, kvartalsvis, halvårsvis eller årsvis. Populärvetenskapliga tidskrifter brukar kännetecknas av ett vardagligt, lättförståeligt språk. Ofta korta artiklar som illustreras med bilder och som sällan innehåller fotnoter eller referenser. Här finns också annonser och reklam. Språket i den vetenskapliga tidskriften har ett akademiskt vetenskapligt uttryckssätt specialiserat med fackuttryck. Artiklarna innehåller fotnoter och referenser. Illustrationer är oftare diagram och tabeller än färgfoton. Annonser kan förekomma. Vetenskapligt skrivna texter riktar sig först och främst till andra forskare, medan populärvetenskapliga tidskrifter har ambitionen att förmedla vetenskaplig kunskap till den breda allmänheten.